välkomna! Det här är UFOCraft 4, där vi har lite fordon, lite äventyrsmoddar, massa loot. Och nu håller jag på att göra en mobfarm. Jag behöver verkligen fixa enderpearls. Och det vet jag inte på ett annat sätt nu än att jag kan spåna fram endermen som jag kan mörda i min lilla mobfarm. Så nu ska jag göra ett jättemörkt rum här. Och nu blir det natt. Och sen ska jag faktiskt sätta ut en drop of evil som jag inte har på mig. Vi kan hämta den här inne. En drop of evil, om man högklickar på gräs eller jord, då kommer det bli väldigt ondskefullt gräs eller jord då, som gör att det spånar fram jättemycket mobs deluxe. Och de är skitsvåra. De är verkligen ultrasvåra. Så det kommer vara helt mörkt här, eftersom jag har slabs här. Så när jag sätter i taket kommer bli totalt mörkt här. Ljus går inte igenom i slabs 1.12 som jag spelar just nu. Så det är därför det är så då. Så jag ska bara täcka igen lite här. Och så ska vi faktiskt spåna fram lite maps. Och så ska vi se om vi kan få endermen. Sa jag varför jag ville ha enderpearls? Jag vill få igång mina fordon. Nu säger jag det för en gångs skull. Så för att göra bränsle till mina fordon så behöver jag enderpearls och blaze rods. Blaze rods har jag, det var enkelt. Enderpearls? Not so much. Det är lite klurigt att få tag på. Det är ren tur. När man väl hittar en enderman så kanske man inte direkt får heller en enderpearl när man mördar den. Så jag tänkte så här, vi ska göra en mobfarm. Titta vad mörkt det var här inne. Okej, vi kör. Jag tror att jag kanske behöver byta ut den här raden också. Vi ska se, för jag vill inte att det spånar någonting utanför här. Så kör vi drop of evil där. Nice. Det här vill jag egentligen ha som glas så jag kan se vad det är jag slår. För att det gör jag inte här inne riktigt. Är det... Nu tittar jag ner så här som att jag skulle kunna se under. Jag får nog ta och... göra så här va. Sätta slabs här. Där har vi... Nej. Där är slabsen. Så då kan jag se under här i alla fall. Jag hör zombies och spindlar. Och creepers. De kan inte se mig här. Är det... Nej, det är väl ingen enderman här va? Bara massa andra grejer. Jäklar vad... Det här är, alltså... Jag måste dra ner ljudet så jäkla högt. Men det var... Det var väldigt, väldigt bra... Väldigt bra, bra mobfarm. Man kan loota hur mycket påsar som helst här. Jag måste bara fixa ett bättre svärd. För det här var ju sjukt dåligt. Sen behöver jag få ut dem här på något sätt. För nu får inte jag tag på föremålen här. Jag vill ju ha allihop. Frågan är då, finns det en magnet? Eller ska vi köra något ring of magnetizing? Ja, det var inte så jättesvårt, eller? Det är väl den här i så fall, ring. Nej, titta. Vi skulle kunna börja med någon sån här va. För det här är bara jävla grejer. Den här måste man ju i och för sig ladda upp, men det kan vi göra. Vi kollar actually additions. Det här är en mod som innehåller alltså enkla elgrejer. Och det vi ska göra att vi ska använda oss av en, undrar om jag har tagit en sån. Det är en grej som skjuter laser på typ järn eller diamant eller liknande. Jag kanske inte har gjort en sån eller snott en sån någonstans. Vi får nog bygga en sån. För då tänkte jag om vi skulle göra magnet eller ifall det är lättare att göra fan. Kommer den här putta ut grejer då? Vi får se. Vi smälter sten. Om inte redan gjort det. Där har vi smält sten. Vi gör såna plattor. Vi tar såna. Nej, där hade vi iron bars, ja. Men det var järn också. Ja, bra. Okej, så vi gör massa fans. Det här är mina största fans. Jag är så rolig ibland. Alltså, shit vad jag är rolig. Ni måste skratta. Så, 12 stycken blir bra. Jag tror jag hade 12 brett. Så det blir nog bra. Jag ska sätta upp det här och se ifall det funkar. Då sätter vi... Jag tror de här går på redstone bara. Åh nej, de sitter åt fel håll då. Och nej då. Jag vet inte hur jag ska vända dem i så fall. Jag har löst det. Titta, man högerklickar på de här bara. Det är så fantastiskt.
Mr. Crayfish, du är ett geni. Du kan svenska. Han är britt, man. Han kan säkert svenska ändå. Okej, nu ska vi sätta igång de här med spakar. Och då ska det fjonga iväg en massa mobs rakt fram. Så vi ska bara köta igång de här. Då ska vi se om vi kan få några enderpearls. Vi måste nog göra lite mörkare tror jag. Så jag får sätta ut mer block här för att täcka så att det inte kommer in ljus tror jag. Jag tror det funkar så enkelt i alla fall. Jo, jag fick en påse med grejer. Och då fick jag en chestplate med Fire Protection 4, Breaking 3, Stålband 3 och Mending. Som är jättebra. Men nu ska vi se. Nu verkar det vara ganska mörkt i alla fall. Vi måste nog mörka ner lite mer. Men inga enderpearls. Vilket betyder att om vi sätter ut den här i till exempel då Nether, så kommer det spåna fram sådana där Enderman. Men här verkar jag inte ha sån tur. Jag hade tre högt i tak, så det ska kunna spåna fram sådana. Det är bara att de kanske inte gör det här. Lite otur. Jag vet annars inte hur jag ska kunna få tag på enderpearls särskilt bra. Så vi kanske får pausa lite med den här modden, med Mr. Crayfish vehicle mod, tills jag hittar ett bra sätt att få enderpearls på. Jag har lagt in en mod som gör att det spånar liksom enderpearl block nere i grottor och sådär. Men de är väldigt, väldigt rare. Det fanns ingen mod som hjälpte till så man skulle kunna få enderpearls väldigt snabbt. Utan då handlar det om en mod som jag kikade på i förra videon. Där man har glashus och såna här enderlilier tror jag heter. Men jag vet inte om jag har någon sån. Jag tror inte jag har någon sån. Så håll borde det ligga här. Men nu fick vi lite påsar i alla fall. Vi kan kolla dem. Så vi ska bara sätta in lite block där. Vi ska lägga in den och den. Ja, vi lägger in den där också. Så, okej. Lepös. Vad har vi i Lepös? Lepös nummer ett är Blast Protection och Curse of Binding. Det gör faktiskt inte så mycket att det är det, eller? Alltså, kan ju hitta bättre byxor i och för sig. Vi lägger dem här så länge. Vi sätter inte på oss dem än, utan vi lägger dem där. Annars var det inte något kul i den. Vi tar nästa påse. Då har vi då en Iron Chest Plate. Där jag kan byta ut den jag har i och för sig. En Nori Crystal Block. Nice. Och en till. Och byxorna vet jag inte vad jag hade. Nej, den behöver jag inte byta ut, nej. Utan det är i så fall det braxen jag kan byta ut. Så. Så låter vi dem där vara så länge. Det blir skitbra. Okej. Nu vet jag inte riktigt vad jag ska hitta på här. Men det jag vill börja med är Immersive Engineering. Det var en av huvudmodden jag la in i det här, för jag tycker det är så kul med de här med elstolparna och sånt här. Och vi har en by nere som vi skulle kunna använda och bygga ihop med också. Vattenhjul liksom och dra ledningar upp och sådär. Och vart börjar man då i Immersive Engineering? Hittar vi någon bok här så vore det ju toppen. Så själva grunden i Immersive Engineering är ju el, att man skapar det på olika sätt och sen kopplar det med ledningar. Det ser jättekult ut och liksom rullband och olika stora maskinerier och sådär. Men just de här elgrejerna tycker jag är så coola. Man kan åka linbana i dem också, jättekult. Så hur man börjar med det är att man ska ha en massa clay. Så jag är nere i byn här och hämtar clay. Vi ska smälta clayen till bricks och vi ska ha mycket sand också. Så det håller också på att samla ihop. Vi kan ta till exempel här också då. Veinmina lite. Titta, YouTube-vänligt, fint det blir. Jättestora hål det. Ja, ni får bygga upp det själva, era äckliga villagers. Nu har jag jättemycket sån här, så jag tror att det räcker kanske. Det är bara att det tar som tid att smälta skiten. Och nu när jag varit borta här så har det inte smält någonting från hemmet heller. Vilket är synd. Spider chest och där är hem, ja. Så jag ska upp för kullen här och här uppe bor jag. Hej, hej, här är mitt hus uppe på kullen. Jag kallar mig för farmor. Heter de farmor på höga bergen, tänker jag på. Jag kommer inte upp! Det är för mycket stenar här. Jag har en knapp så jag kan teleportera upp, men jag vill inte. När man kan springa så ska man göra det, för det är bra motion. Så nu ska vi smälta det här till bricks, vilket jag håller på med här inne. Jag har bara två ugnar igång med bricks, men vi har fått ihop 29, det räcker inte på långa vägar. Men vi fortsätter här att smälta så mycket bricks vi kan. Så, det räcker nog. Och som man gör här då, det är coke bricks ska man göra. Då ska vi ha också, är det sandstone man ska ha i den? Ah, jag trodde det var sand bara, men okej. Okay. För då måste jag ha mycket, mycket mer sand i så fall. Vi gör så här. Vi gör så mycket sandstone vi kan. Och så börjar vi göra det här receptet då. Så jag kommer inte ihåg hur många det är man behöver.
Det är 3x3 i alla fall. Vi skulle kunna sätta den här ute bara. Sätta den här mot 1, 2, 3. Kanske räcker. Ja, det är 6 stycken kvar bara. Det var inte så jättemycket. Och sen ska vi använda hammaren på den. Den här hammaren. Med högklicka på den då, så det kommer bli jättefint. Men jag tror det kommer räcka det här som jag har smält nu. Sen ska vi lägga i kol i den. Och då kommer vi få coke coal och en restprodukt som heter creosote. En olja. Och den oljan ska vi smeta in på plankor. Så det blir speciella plankor. Och de plankorna är själva grunden till allt man bygger i immersive engineering. Så det här är någonting jag måste göra. 9 fick jag nu, men det räcker nog så. Vi ska spara resten av bricks till något annat. Så vi kött igång den här och sen bara högklickar med den här. Pow! Så blir det en coke brick oven. Ska vi ta en hög med kol och kötta in den då. Så får det stå och götta sig, så ska vi hitta på något annat under tiden. Jag tänkte faktiskt att vi skulle ta och göra en radar av diamant nu, när vi äntligen kan göra det. Den heter Finder tror jag. Som gör att vi kan hitta fler diamanter. Så vi behöver Gemfinder. Vi behöver redstone repeater, redstone comparator, diamanter och en kompass. Och kompass har jag där, vet jag. Jag ska crafta den här lite off-cam nu, så ska vi se vad den kan göra för någonting. Jag har använt den här i ett annat modpack förut. Och den är väldigt, väldigt bra för att kunna hitta diamanter. Så förhoppningsvis kommer vi hitta skitmycket diamanter snart. Då ska vi crafta den här. Så, då har vi då en Gemfinder. Mycket nice, mycket nice. Den här kan vi faktiskt lägga in någon annanstans så vi slipper se den. Så ska vi bara använda den här. Och den här går ner till pingdef 32. Det är nice. Så den pingar ner 32 block och 6 runt. Scan radius. Okej, den scannar av 6 stycken runt. Okej, nice. Det är inga problem alls. Vi går ner i grottan och vi ska hålla den här i den handen så att vi lätt kan se vart vi då hittar skiten. Så nu ska vi hitta asmycket diamanter. Det kommer behövas. Och andra roliga ting. Den här letar bara efter gems. Och den andra gulden letar efter typ så här, guld och järn, koppar och sånt där. Jag ska bara justera lite mikrofon här. Nu är jag nere på våning 10, vilket är väldigt, väldigt bra. Så då ser vi då att här inne ska det finnas diamanter. Så hitåt. Där! Så sjukt! 5 diamanter redan. Här inne hade vi också då emerald och lapis. Lapis kan vara trevligt att ha också. Men det är ju diamanterna jag vill ha. Så vi springer vidare här bara. Och ska vi se ifall den börjar scanna någonting på sidan. Där hittar vi mer lapis. Emerald. Tror jag. Ja, titta. Nu hittar vi något nedanför. Nedanför här va? Är det sant? Jag vet inte om det är sant. Det här var svårt att tyda. För den pekar neråt nu. Men när jag ställde mig här så försvann den. Eller... Ja, det här var märkligt. Vi gräver runt lite och tittar. Det här var jättemärkligt. Vi kan ta det här så länge också. Men om vi gräver runt här då. Jag vill inte... Där, titta! Det fanns där. Så rätt nedanför fanns en diamant. Awesome sauce! Coolio! Här är väl något coolt också va? Jag är inne på Extreme Hills förresten. Det är därför det finns diamanter här. Så nu har jag redan 13 diamanter. Bara på grund av den här jättebra grejen. Vi kan gräva in oss typ här bara. Och så om vi testar om vi gör en gång rakt in. Titta, här har vi redan diamanter här. Här inne ska det finnas. Och den här modden är så fantastisk. Nedanför här va? Där, titta! Så coolt! Det är ju nästan X-ray. Men alltså man får ju leta mycket själv. Och det tar ju tid innan man kan samla ihop material till det här också. Men när man väl har det så är det otroligt bra för mig som spelar in videos på Minecraft. Att bara kunna hitta diamanter snabbt. För det är ju oftast det man inte brukar hitta. Så kan vi hitta en stack här innan videon är slut så vore det otroligt coolt. Gräver oss in här bara. Titta, mer diamanter. Det är lite fuskar det ju. Men ändå det är så... Det är nice. Det är riktigt skönt att kunna hämta det bara. Vi tar kord också.
Äter lite mat. Så går vi vidare in. Vi kör rakt fram här. Ska bara pop. Lapis kan jag ju behöva också. Jag vill inte behöva rak arm. Åh, hej du din lilla lavebrutt. Att jag behöver lava på rak arm så här. Jag kan faktiskt hälla ut lite. Vi har 27 diamanter redan. Inte det är rätt coolt? På den här lilla korta tiden. Här har vi fler. Så bara gå ner till nivå 10, 11 någonstans, 12 kanske. Och där finns det deluxe diamant. Där. Så nu har vi då 33 diamanter, vilket är en halv stack med diamanter på den här korta tiden. Då är jag uppe vid ytan igen och totalt fick jag ihop 59 diamanter igen innan jag bestämde mig för att gå upp på ytan för att kika helt enkelt hur min coke oven modde också. Och vi har fått 250, nej det var så här, 2500 millibuckets, så det är 2,5 hink med kreosot. Oil! Det är bra. Vi kanske borde göra fler sådana här ugnar och sätta upp bredvid varann för att snabba upp produktionen av det här, men den här oljan kommer som sagt hjälpa oss att börja med immersive engineering. Sen har vi ju lite andra moddar också att gå in på. Jag vill ju verkligen få tag på Ender Pearls så jag kan köta flöjt på den här fuelium-produktionen också. Men jag vet inte hur jag ska göra med Ender Pearls. Alltså jag får kika runt lite mer. Har ni några förslag på moddar som snabbar upp så att jag kan få Ender Pearls väldigt, väldigt smidigt? Säg det gärna i kommentarsfältet. För jag har googlat på det. Men det finns inga moddar som liksom snabbar upp det på ett bra sätt. Utan det är, jag har lagt in en, som sagt, en mod som skapar ores där man får Ender Pearl delar tror jag var. Så vi kan kolla Ender Pearl. Det var en var inventory pets. Ender nugget kan man få där, ja. Actual additions. Nej, då vet jag faktiskt inte. Thermal foundation. Resonant clath rate. Jag vet inte vad det är. Man kan få det i loot bags också. Vilket är i och för sig. Loot bags får jag ju här. Så det är också en grej. Vi kan få Ender Pearls i loot bags. Om vi bara mördar av lite här får vi se om vi kan få något. För då man smälter ihop Blaze Rods och Ender Pearls. Och då får man Fuelium. Och då kan vi åka runt då. Jag vill ha en... det finns ett fordon som är en fåtölj med en propeller på. En soffa är det typ. Så den är ganska rolig och smidig att åka runt med. Men då måste man också ha fuel med sig. Fick vi någon påse? Nej, inte ett skit. Fick lite XP, så det är ju nice. Och så spindel i taket här också. Skitsamma. Tack för att ni kikade på det här. Jag kommer fortsätta med UFOcraft. Och jag ska verkligen se här vilken mod jag ska rikta in mig på. För jag har lagt in så många så att jag inte vet ens vart jag ska börja. Jag hade ju förväntat mig också att det skulle hända lite med den här tornado-modden. Men det som har hänt är lite regn. Typ och lite blåsig ser ni nu från de här lyktorna. Ja, annars så har det inte hänt så mycket med tornado-modden. Nu ska inte jag babbla mer. Ha det bra allihopa, ses imorgon, hej då!